välkomna tillbaka till en ny video. Alltså idag har jag varit och hämtat ut den här för att igår, för ni kommer få den här videon idag, så släppte min vän Linda Marie sin femte kollektion tillsammans med Ellos. Och jag älskar Linda Marie, har följt henne långt innan hon blev min vän. Och Linda Marie är faktiskt en av mina första prenumeranter på denna kanal. Och jag är mycket stolt över att kalla henne min vän. Och jag är alltid så taggad. Ellos och Linda Maries klädkollektioner är något av det jag ser mest fram emot varje vår och sommar. Och även denna gången har jag köpt allting. I den här lådan så saknas det en enda produkt, tror jag. Och det är gröna underbyxor, men det finns två olika sorter så ni kommer ändå få se de gröna. Och jag har också de som saknas i en annan färg så ni kan fortfarande se hur de ser ut. Jag kommer själv att spela in den här, redigera den här, lägga ut den här idag. Så det kommer inte vara perfekt och det kommer inte heller vara massa fina inklippta bilder som när Natasha, min redigerare, gör det själv. Men jag gör mitt bästa. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Jag heter Margareta, gör vanligtvis massor utav skönhetscontent, men att hitta nice kläder när man är plus size är inte alltid det lättaste. Men Linda Marie är ju drottningen, som ni alla vet. Och jag ser alltid fram emot att testa den här kollektionen. Alla klädesplagg är länkade nere i beskrivningen, inklusive den här som jag har på mig. Det här är min favoritklänning just nu. Alltså den är så fin och den är så skön och jag älskar den. Jag vet att massa kommer fråga om den, så jag länkar den här nere. Men det här är alltså Ellos. Det här är alltså Ellos lilla kollektion med Linda Marie. Så nu river vi upp den här och testar. Och klipper väl upp den här lilla lådan. Lilla lådan alltså. Shit. Den här lite mindre kollektionen tycker jag än vad den har varit tidigare år. Jag tror kanske att det är för att hon har slagit ihop badkläder och typ vanliga kläder. Så därför är det kanske inte lika... Det känns inte som att det är lika mycket. Jag lägger mina lappar och hit och dit. 20% rabatt. Tack snälla Ellos. Det skulle jag ha haft här och nu. Okej, wow. Det är alltså kläder, klänningar, ja det är väl kläder, badkläder och lite smycken. Jag sorterar upp lite här och sen kör vi. Okej, vi börjar starkt med Napoli. Den här har hetat Sara innan, tror jag. Nej, skitsamma. Den här klänningen har funnits tidigare. Inte riktigt så här. Jag tycker att tyget är lite... ganska mycket tunnare, men modellen känner jag igen väldigt, väldigt väl från tidigare kollektioner. Jag älskar den, den är gul med små citroner på. Alltså den är jättefin, den är mycket, mycket behagligare tyg. Inte för att jag inte älskar den här. Jag har den som är lite lik, eller typ, jag vet inte om den är exakt likadan i mönstret, men den som är lik den här i alla fall är ljusblå och rosa sen tidigare, från två olika kollektioner tror jag. Och jag älskar dem, jag använder dem hela tiden. Och den här är jättehärlig, men den är, tyget är lite mer så, vad ska man säga, ni ser inte det, men det är liksom tunnare och väldigt fladdrigt och skönt. Jättefin, det här var den som, när jag beställde den här vid klockan 7 igår morse, eller typ såhär 6:15 på morgonen, jag kommer inte ihåg exakt vad klockan var, då, efter bara några timmar, för jag försökte få tag i den där gröna underdelen som jag pratade om senare, men den kom aldrig ut på hemsidan. Det var lite tekniska problem på hemsidan kan jag säga. Därför tror jag också att det kommer vara mycket kvar i lager när ni får den här videon, hoppas jag. Men jag har länkat allting nedanför om ni vill handla med min lilla reklamlänk. Oavsett i alla fall, jättefin. Den här sålde slut på noll tid och det här är ju 100% en spara. Spontant undrar jag, alltså ni vet att jag har köpt samma storlekar, jag brukar köpa samma storlekar som Linda Marie, för vi har väldigt, väldigt samma kroppsform, förutom att hon har enorma badunka, så det har inte jag. Jag har faktiskt väldigt lite bröst för min viktfördelning. Med det sagt, jag kan inte svara på om det är jag som möjligtvis har gått ner några centimeter, eller om kläderna upplevs lite större än tidigare år, men jag hade definitivt kunnat ha den här klänningen i en storlek mindre, för den är ganska, det är mycket här att ge på. Jag är glad dock att det är knut i magen. Sen vill jag också säga det, att den här har the sexy slit och jag älskar den här. Jag är inte, jag brukade precis som alla andra plus size kvinnor, eller män för den delen, jag har någonsin träffat att jag har haft så mycket svart i det enda som jag ser snygg ut och så. Fuck den mentaliteten, vill du ha svart så ha svart. Vill du ha färg, ha färg. Ha det du är bekväm i. Jag är mest bekväm i färg numera. Med det sagt så älskar jag så en liten sexig svart klänning.
Den här är en liten om. Den här heter Roma, eller? Jag ska bara se. Den heter Roma och är en liten omjustering, eller vad ska man säga, från en tidigare klänning som jag inte kan namnet på. Nya ärmar tror jag, den har som en dubbel frans här. Älskar inte det, hatar inte det, älskar inte det. Jag tycker att den här ser ut som att den här, den är, det ser ut som att, åh, tyget räcker inte för, förstår du? Den här sticker liksom rakt ut, jag vet inte hur jag ska förklara det. På mig, jag har dock ganska breda axlar, kanske har det med saken att göra. Allt annat är en 10 utav 10 och det här, bara bing, bara bong. Och det är en väldigt, slitsen är ganska långt in på den här, ser ni? Så det är inte så att jag, jag råkar visa hela mig, utan det är mer, jag råkar visa hela mitt knä. Om man vill liksom. Jättefin, också en 100% spara. Det finns en röd som jag direkt ska testa också. Här är alltså precis samma klänning i rött och här är jag mycket mer hemma. Oh wow! Alltså jag, som sagt, man kan knyta den här på lite olika sätt, framåt och bakåt och hit och dit. Jag skulle också definitivt, det märks att de här är väldigt snälla, avslutande mening Marietta. Det märks ju att de här kläderna är gjorda för någon som har väldigt stora bröst. För att de ska sitta snyggt på henne. På mig blir det så, lite du vet såhär tantigt. För att den är ganska högt upp. Jag är inte en person som har jätteuringat. Jag vet inte, trivs inte det, skiter det eller trivs inte det. Jag brukar inte preferera det liksom. Det är inte min preferens. Men den är liksom lite så. På mig blir den lite fluffy fluffy. Och jag älskar, alltså jag tycker inte att det är fult. Men jag hade föredragit en annan ärm. Men den är fin. Och den röda är 100% en stanna också. Tonen på den röda är sjuk i huvudet. Och den här sexiga lilla slitteluringen, I love it. Jag undrar om det här var en storlek mindre eller? Jag köpte lite olika. Nej, jag upplevde den här röda lite tajtare än den svarta. Det är inte alltså det är inte ovanligt eller konstigt. Men den här är liksom slitten, jag vet inte hur jag ska förklara för er så att ni ser. Men jag bara, hur ska jag göra? Om ni ser, slitten syns mycket mer på den här, ser ni? Alltså det är som att jag har mycket mindre tyg. Gud, det är stor skillnad nu när jag ser det. Alltså, den andra var jag verkligen tvungen så, du vet, att gräva fram slitten på, förstår ni? Men den här är alltid lite öppen ner till. Har jag verkligen samma storlek på de här? Det här hade lätt kunnat vara en eller två storlekar mindre än den andra. 50-52. Oj. Den här är definitivt mindre. Kan inte säga om det är en felmärkning eller inte. För att den är lite öppen hela vägen. Jag ser mina vader, eller vad man ska säga, smalbenen, at all times. Det är inte så att det är fult. Jag föredrog bara hur den svarta föll lite bättre. För här är sliten alltid öppen på mig. Två saker har jag direkt att säga. Den här och då kompisen som är precis samma klänning i grönt var de två som jag var mest taggade på av alla klänningar för att de har så mycket färg. Två är, det här är jättefin spets som känns otroligt lyxig och fin. Jag älskar längden, jag älskar ärmen, den har en sån här, ni vet, lite, alltså, den här ärmen hade jag älskat på den röda och svarta. Älskar denna. En sak också här nu då som jag vill säga är att den här blåa har jag köpt i 46-48 i båda. Den gröna också och inte 50-52 för att jag såg att Linda-Marie hade det. Och det är jag glad över. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag till och med kanske att jag hade haft en, kunnat ha en storlek mindre för det är mycket giv i den här. Här kan ni nog antagligen ha ganska många olika storlekar. Den är inte heller, du vet, mini-mini-kort. Nu river jag lite parfym här. Den är inte mini-mini-kort, men den är inte heller lång, om ni förstår. Åh, jag älskar den här. Jag ska till Spanien om några veckor med mina tjejkompisar. Linda Marie var inbjuden, men det dög inte åt henne. Jag bara skojar, hon hade andra planer. Och den här får lätt följa med. I love it! It's beautiful. Jag hoppas den gröna är lika fin. Jag älskar dock blått. Jag visste inte att det var möjligt, men jag älskar den gröna ännu mer. Oj, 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 oj. Alltså jag älskar den. Jag älskar den. Jag blir till mig nu.
Jag blir helt svettig, jag blir helt glad. Den här är perfektion. Den här och den blåa kommer jag bo i. Om ni får chansen att köpa den här, ni känner att ni har råd, gör det. Den här spetsen är så liksom välsydd, lite tjockare men inte för tjock. Innerkjolen är perfekt insydd. Älskar ärmen. Fina färger, wow. De här två färgerna är också så fint valda, för de kommer vara så fin på så många människor. Jag älskar också längden. Jag kan liksom utan problem böja mig ner utan att jag visar hela röven, bara halva. Den är inte för varm. Jag kan också ha på cykelbyxor under om jag vill. Vad har vi sagt, Mariette, om att snurra? Det blir för snurrig. Jag behöver en Trocadero-klunk om jag ska överleva det här. Oh my god. Är det någonting som inte jag har älskat ifrån Linda Maries tidigare kollektioner, så är det den vita klänningen. För att den typen av vit är inte min grej. Den här typen av gräddvita jävla fucking spetsdröm, jag orkar inte. Alltså den är så fin. Ärmarna är perfekta. De är inte för långa. Varenda människa, varenda märke som gör plus size kläder tror att bara för att jag är fetare runt magen så dubblas också mina armar, så alla ärmar är så här långa. Det problemet har vi inte här. De är perfekta. Jag älskar den här lilla knuteluringen. Jag älskar färgen, jag älskar spetsen, jag älskar längden, jag älskar hur den faller. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Jag behöver inte testa mer nu. Den här, alltså i sommar. Nej, den här är så fin. Jag undrar vilken storlek jag valde den här i. Jag valde ju de flesta i 50-52. Det gjorde jag här också. Den här hade jag utan tvekan kunnat ta 46-48 i. Helt övertygad. För att jag har ganska mycket give så här. Men den är väldigt skön och den ser inte för stor ut. Okej. 10 utav 10. De tre sista klänningarna har varit 10 utav 10. Ska vi ta skorna till de här eller? Jag glömde bort det i början nu, att vi har ju faktiskt två par skor. Och hon släppte skor förra året. Det här tror jag är som en liten fortsättning på dem. Jag äger dem, men största storleken förra året var 41. I år är det 42. Och vad har Maggisen? 42 och en halv. Jag kom i 41 förra året, men jag har inte använt de skorna mycket, ska jag säga. För att de är helt enkelt för små för mig. Alltså jag kan ha dem, jag har använt dem, du vet, så på någon middag. Jag vet att jag inte ska gå så mycket och så. Nej, vad gulliga. Här är alltså de svarta. Med en liten, jag vet inte, liten tofsig luring. Gud vad jag önskar att man hade kunnat. De är helt fastsydda. Tänk om man hade kunnat ta bort dem där, så man hade kunnat använda dem om man ville. Ska jag se här nu då. Med lite mer plasti, pepper. Låt mig sätta på dem, vänta. De är i alla fall, helvete vad svettig man blir av att göra house. För det första så är de rätt jävla höga, alltså. Alltså Linda Marie, går du i så här höga skor på en daglig? Jag trodde att jag var för gammal för det. Alltså inte för gammal som att, jag är för gammal, utan för gammal som, gud vad smutsig jag är under fötterna. Det är faktiskt den här mattan som får jag sig. Utan för gammal som, gumman är trött, jag vill ha ett par sneakers liksom. Förstår ni vad jag menar? Inte att jag känner att jag inte kan ha det utseendemässigt, utan mer att jag inte kan ha det, för jag orkar inte stänga båda. Oj då, de här var, jag vet inte om ni ska se ett jävla dritt. Kan jag ställa mig här borta? Här ser ni skon, det här är det ni får. De är skithöga. De är skitbekväma. Oj oj, här river vi läppstift. De är skitbekväma. Förväntade mig inget annat. Jättesöta. Kommer 100% att använda. Jag som ska iväg i helgen. Jag kanske ska ha dem här på mig då. Men alltså de är. Jag ska visa alltså. De är, alltså kolla skillnaden. Upp. Det är bra höjd på dem. Jättefina. Oh, som en. Gud jag är så svettig nu. Och som ni hör är jag lite förkyld. Ni får fan. Leva med det. Jag vill bara säga det att som en person som är både plus size och har stora fötter. Alltså snälla, gumman kan ju inte få en jävla break hörni. Jag kan ju inte köpa någonting någonstans. De här är jättefina, de är verkligen 42 år. Och tack vare att de har det här mjuka bandet, eller vad man ska säga, längst fram, så kan jag ha det på min breda fot. De här är absolut ett keep.
Jag har i stort sett inga högklackade skor, så det är så fint att ha ett alternativ som jag trivs bra i. Nu blev jag dock lite besviken för att de beige är mycket, mycket smalare här över. Så jag får inte på mig de här. Jag försökte en liten stund. Storleksmässigt typ över foten och så är helt okej, men jag får liksom inte, jag vet inte hur jag ska förklara, men jag får liksom inte in foten i den här rosetten. Så om ni tittar här, men gud, om ni tittar här framme på tån, så är de liksom inte framme i foten. Så jag kan inte ha dem beige. Alltså de är för tajta här, och jag tror att man gick och knytt upp den här, men det går inte. De går liksom inte här in. Så de här kan inte jag ha. Det var synd, för förra året kunde jag ändå få på mig 41erna och gå i dem. Den här får jag inte på i. Alls. Jag har varit igång hela dagen idag. Jag är också lite småsjuk. Jag är också lite svettig. Eller ganska mycket svettig. Men om jag inte får på mig skorna nu, så kommer jag antagligen inte kunna ha dem på mig en vanlig dag. Så jag blir faktiskt lite besviken över det. Också inte så kul att det är så stor skillnad, för att det är ju inte riktigt samma sko. Men det är ju faktiskt väldigt, väldigt likt. Jättefina. Jag älskar färgen på de här mer än vad jag gillade de vita förra året. För det här är mycket mer min vibe. Jag ger inte upp på dem än. Jag ska testa dem sen. Ni kommer få se en massa på mina kanaler, Instagram stories och sånt, om jag kan ha den. Men nu får vi se. Nu måste jag blotta av allt svett och byta om igen. Okej, här har vi två olika plagg då. Vi börjar med spetstoppen. Jag har en ljus sån här, ni vet, tyg-BH som jag brukar ha på mig under. Jag skulle givetvis haft en svart eller ett linne lott under den här. Det här är alltså spetstoppen svart. Den finns också, den är ungefär så här lång. Över början av mina skinkorna liksom, så de är ganska långa. Den finns också då i en krämfärgad eller så, som jag ska testa sen. Jättefin. Även här, du vet, jag tycker verkligen att de har lyckats med spetsen. Jättefint mönster. Jättefint på alla sätt och vis. Den här har jag också i 50-52 tror jag. Ja, det har jag. Och sen är det då jättefin. Jag har inget att säga. Spetstoppen är fin. Den är bra i storleken. Inte riktigt lika mycket give. Alltså det är mycket. Det sitter ju inte tight någonstans. Men jag hade nog inte velat ha en storlek mindre. Då hade jag nog upplevt att det blev tight. Speciellt om jag tror att jag helst vill ha typ ett svart linne eller så under. För att jag tycker inte att det är så fint med huden som sticker igenom spetsen. Om det inte sticker igenom mer, förstår du? Men det är väl bara personlig preferens. Jättefina ärmar här. Dock är det här tvålagret som jag inte riktigt vet vad jag tycker. Jag tycker mycket bättre om de ärmarna som var på de andra klänningarna. Men jag tror att jag kan tycka om det lite bättre när det är en topp så här. Sen är det då kortsen. Det här är alltså shorts. De är höga i midjan om man vill. Det är väldigt mycket give. Men det verkar också sitta uppe. Jag har 50-52 även i den. Fickor. Jätteskönt. Lite så här slittåligare tyg som inte känns så svettigt. Längden är ju bra. Ner till knäna på mig ungefär. Jag tror också att det här är en sån. Nej, man kan nog kanske inte vika upp dem. De glider nog bara ner. Men jag gillar den här längden. Det här är ju en perfekt semesterbyxa. Du vet så här, man kan ha en telefon, man kan ha lite skit i fickorna, jag kan ha min vloggkamera liksom, simpelt. Jättefin outfit, jag gillar shortsen jättemycket. Jag vet att shorts är någonting som Linda Marie verkligen slåss för det är svårt att hitta shorts när man är plus size. Och jag gillar verkligen hur hon har format de här. Det är en hård kant fram, eller vad man ska säga. Och sen är det stretchen ner här bak, så att de inte heller glappar. Vilket är sjukt vanligt, speciellt jag som har mycket mage. Antingen så ser du så, jag orkar inte ens förklara. Det brukar aldrig bli bra, men de här är fina, snygga. Det är samma sak, nej det är det inte. Men de är jättefina, de är väldigt bekväma. Hög kvalitet. Det märks på shortsen liksom. De här kommer att hålla riktigt, riktigt länge. I do really, really like them. De här vill jag veta vad ni tycker om. Jag vill jättegärna veta vad ni tycker om de här små rufflesen också. Okej, very good. Jag har nu byxor och en topp till. Sen är det badkläder. Om vi börjar med toppen, så har ni ju då redan sett den svarta. Personligen så gillar jag den ljusa mycket, mycket, mycket mer än den svarta. Så somrig, så härlig. Den här har jag inte alls samma problem med att huden sticker igenom. Jag hade dock haft en snyggare tyg-BH. Det här är verkligen min hej, så jag är hemma och myser kind of BH liksom, eller vad man kallar det. Jättefin. Byxorna är ett annat material än vad jag trodde. De är lite mer så här. Jag vet inte vad jag ska klara. De är ganska tunna.
plast överallt. De är ganska tunna i tyget. De är höga i midjan. Det är stora, bra, djupa fickor. Jag är 1,69 för preferens. Och längden är perfekt med ett par skor, så jag går inte på dem. Jag har dem också ganska högt upp. Om jag skulle ha dem längre ner så skulle de bli lite längre. Det jag gillar allra mest med de här byxorna, förutom det breda bandet som är så bekvämt även när man sitter och går och rör på sig och så, det är att jag som har väldigt stor mage får ofta så, du vet, ett hög med tyg här. Man bara, gumman, min vulva är inte liksom så här stor. Jag tycker inte att jag får den filen överhuvudtaget, utan det är en supersmickrande snipp- och rumpbyxa på mig med stor mage. Jag älskar de här. Hittills hade talat så tror jag, förutom de tre spetsklänningarna, så är de här byxorna min favorit. I love them. Alltså de är jättefina och bekväma. Kommer leva i sommar. Det vill jag verkligen, verkligen säga. Gud vad det snoras här alltså. Det finns tre stycken smycken. Jag tänkte att jag skulle testa det till den här. Bysken. Och jag tänker att jag går fram hit fram. Jag vet inte vad som är vad. Det är tre stycken olika saker. Här är ringen. Jag är ingen ringbärare. Men för Linda Marie så ska jag ha en ring. Varför är jag ingen ringbärare? Jo, jag fick tvinga mig själv att ha förlovningsringen på mig första året. Jag trodde, man, jag trodde inte. Den är alltså böjbar. Alltså man kan göra den olika stor. Annars så, om den sitter helt ihop så är den så här lite. Jag har ganska tjocka fingrar kan jag säga. Men väldigt fin ring. Jag ska se om jag kan försiktigt böja ut den lite grann. Det kan jag inte. Jo, det kan man ju såklart, men jag inte bryta bort den, eller inte. Jag vet fan, jag är ingen ringperson alltså. Jag har den här på lillfingret för jag orkar inte hålla på. Så ni får se hur den ser ut. Det är inte det att jag aldrig skulle använda den, för den är jättefin. Men jag känner mig själv. Armband, ringar, plocka av, plocka på, plocka på, plocka av. Men super, super fin liten ringkul att den är ställbar. Örhängarna däremot. I'm excited. I am actually två plastfluppar. Tyckte de att jag behövde det? Vad fina. Jag älskar örhängen. Jag har ju örhängen mer eller mindre varje dag. Okej. Så här då. Jag orkar inte testa dem tror jag. Så här ser örhängena ut. Gud, ni ser nu svettiga. Ser ni vad det rinner? De här var jättefina. De här kommer jag använda mycket. Alltså jag gillade verkligen örhängena från förra året. Men de var lite för stora och klunkiga för min smak. De här är stora och klunkiga fast ändå inte på ett vis. Jag gillar verkligen hon har valt det här typ lite abstract. Okej, okay, really like. Och sista då. De var också ganska tunga örhängena. Så de kändes inte för billiga. Behövde vi verkligen två plast såna här i varje eller? Behövde vi verkligen det? Ellos. Hallå. Alltså snälla. Vad händer? Behöver vi så här mycket plast för ett förhängen? De här. De här heter alltså Earring Speranza. Speranza. I don't know man. I don't speak Italian. I don't speak honeymoon. Så att säga. Åh nej. Vad fina. Nej, jag orkar inte. Jag måste testa de här. Alltså okej att de andra var jättefina. Men de här kommer gumman leva i. Alltså ni kan inte leva i de här. Nu ska vi se. Tar vi bort dem jag hade. De öringarna jag hade på mig var för övrigt ifrån House of Nori kanske. Kanske inte. Kolla. Nej, vad fint. Alltså jag tycker att det är kul att de så sprinklar in, du vet, lite smycken, skorna obviously jättefina. Och jag hoppas att jag gjorde fel med de där beige skorna. Och att jag kan få på mig dem sen. Kolla örhängena. Nej, nej, nej. Tvärbra. Kolla vad bra. De får stanna kvar på. Okej, det var det. Nu är det badkläder och en strandklänning kvar. Citronerna! I'm excited. På med första badkläderna. Okej, nu är vi på bikinidelen utav den, eller badkläderdelen utav den här haulen. Och det är de här byxorna. Tevere, jag vet inte om man säger så, det gör man absolut inte. De finns då inte hos mig i grönt, men de finns i den gröna färgen som ni sen kommer att se. För mig gör det ingenting, för det här är ett par väldigt påklädda underbyxor. Jag är helt säker på att jag kommer gilla den andra underdelen mer. Toppar
Förbannad vet jag redan att du tycker om. Jag äger alla badkläder från förra årets kollektion. Med det sagt, den här toppen heter Louise, som jag inte missminner mig. Det här är också den toppen som jag har använt allra mest. Det här tyget är så gulligt. Jag tycker jättemycket om de här båda två. Båda sitter jättebra. Sann i storleken. Jag skulle säga som sagt, jag hade kunnat ha ganska mycket mer tutti i den här. Men jag har det som Gud gav mig. Och sen så får det vara bra med det helt enkelt. Jättefint, superfint mönster. Jag vet som sagt att nästa underdel är min favorit, så jag tror att jag kommer använda den här överdelen och den andra underdelen allra mest. Men jag har bytt lite plats på dem som jag känner, och de här små citronerna, de är jättegulliga tycker jag. Det här och det gula tyget är de roligaste, mest mysiga tygerna hon hade kunnat välja typ. I absolutely love them. Så jag visar den andra uppsättningen med citroner, och sen hoppar vi över till grönt och svart. Jag vill också säga det att en del då finns ju kvar, alltså en del utav badkläderna fanns förra året, men de hette någonting annat. Till exempel en utav underdelarna hette, skitsamma, Linda Maria har förklarat så bra, men jag är ju glömsk som en liten bebis. Jättefina, de här kommer jag att bo i sommar, jag älskar de små citronerna. Okej, först då så vill jag visa att den här överdelen då finns ju då från förra året. Jag tror dock att de har gjort om den lite grann. Den går att ha antingen du vet så här och knuten, nu har jag bara satt på den. Eller så kan man liksom dra upp den som en vanlig topp. Har använt massor, om ni såg mina vloggar från typ Jordanien eller från Thailand. Nej, inte Thailand. Bali var jag på nu. Då hade jag ju bara de här badkläderna med mig. Men den här trosan gillar jag mycket, mycket bättre. Mest för att den här lilla summen som går här är så smickrande. Alltså det ser ut som att man har världens äs. Jag har ganska platt rumpa för att all min vikt sitter fram till. Men alltså, I really like it. Det här går helt hem. Alltså tänk er förra toppen och den här botten. Gumman ska ha det på sig hela sommaren. Det här är så gulligt. Om ni får tag i de här citronerna, fy fan, det här är årets bikini hörni. Första baddräkten insåg jag att jag beställt i 48. Och 48 är för litet. Jag behöver definitivt en storlek till. Jag kommer ju i den här liksom. Men ni ser att den sitter åt ganska rejält bak. Jag kan släppa ut de här ärmarna lite och så i för sig. Men de är, it's tight. Och den här kan man ju då, jag har ju den här baddräkten som från förra året i rött och blått. Den röda är min favorit i alla fall. I blått eller? Gud, jag blir så förvirrad av alla färger och smaker och hit och dit. Men den svarta är ju onekligen hella snygg. Jag kan typ ha den här storleken. Jag kanske behåller den, det beror lite på. Jag får testa den lite mer så när jag inte är en sweaty mess. Men det är ju också de gångerna som man tar på sig badkläder. Så ja, den här baddräkten vet jag redan att jag absolut älskar. Kan varmt rekommendera, har använt så otroligt mycket. Kanske mest av alla badkläder faktiskt förra året. I do really love this. Ska vi kanske slänga på oss den här när vi ändå är i bild eller? Det här är alltså strandklänningarna för i år. Strandklänningarna från förra året använde jag hela tiden. För er som inte vet det här är 46-48 för övrigt. För er som inte vet det så har jag en pool hemma. Och jag badar ju alltså sjuka mängder. Även vinterhalvåret. Inte bara när det är varmt. Oj vilken gullig. Jag orkar inte dra i den och så nu för jag ska ta av den, men den här var jättesöt. Verkligen en jättegullig strandklänning. Det här blir ju perfekt när man ska åka så all inclusive eller vara på ett hotell och du vet, gå med några saker. Man kan alltså dra i de här då för att cincha till den lite, men jättegullig liten strandklänning. Jag gillar verkligen skjortvarianterna som var från förra året, för de är så lätta att bara slita av på sig, du vet så. När room service ska komma på semestern eller vad det nu är. Jättegullig. Jag tror att jag skippar att testa badkläderna, de andra. Varför? Jo, för att jag är skitvarm och ni kanske inte ens bryr er. Men jag har alltså de stora bikini bottoms, samma som citronen. Sen har jag då de här nya, otroligt snygga, alltså med sömmen bak. Alltså älskar. Som sagt, jag är inte världens mest svartklädde person. Jag behöver den här lite svartklädde person, men en liten sexy svart bikini har väl inget att säga till. Och sen har vi då den överdelen, och den här har jag
från förra året. Det här måste vara exakt samma som jag har från förra året. Men hade den inte, har inte min guld eller? Den här silverdetaljen, jag tror att min har guld. Med den här lilla då tankinigrejen. Jätteskönt också om man inte riktigt vill ha en bikini. Eller man vill blanda emellan. Men jag är också så här. Jag vill gärna vara i solen så lite som möjligt. Så jag drar gärna ner och så. Jag tycker det är bra. Jag gillar det, säger ni. Och nu har jag favoriterna kvar. Boop, boop, boop. De gröna. Och de ska vi såklart testa. Nej men alltså den här gröna, hörni, lägg av! Den här är perfekt. Det här är då en storlek större än vad jag hade den svarta i. Och alltså, inte för att vara sån, men den här. Okej, okay. I love you, citronerna. I really, really love you. But I love, love this. Alltså jag vill inte ha något annat på mig. Det här är så snygg grön. Jag älskar den här baddräkten som jag pratat om. Den är så bekväm, alltså. Mängden gånger jag har använt mina andra baddräkter i den här. Man kan också som sagt då välja att inte ha det här knutet här utan här bak och så. Om man liksom vill ha lite mer, du vet, waist eller så. Sjukt fint, då bara knyter man den på baksidan istället. Jag älskar den här. Det här är min topp 1 ifrån kollektionen, Linda Marie. I'm just saying, this is beautiful. Beautiful! Och med de här små jävla örhängena. Dra åt pipsvängen vad jag ska bada i den här i sommar, så. Sist ut så har vi då alltså det gröna. Den perfekta trosan med scrunchy scrunchin. Som jag får sätta på mig lite ordentligt, men nu är jag svettig som fan. Det var ju också den här jag dorkade nu, testa de svarta. Men samma sak här ju, man kan ju både ha tankinidelen nere. Eller så kan man välja och snurra upp den, man kan också knyta den fram till, vilket jag brukar göra ofta när jag har den här. Nu undrar jag dock om jag har bommat på den andra bikinidelen i grönt och de stora taverner då, alltså de andra trosorna. Jag säger bara stora för att de här är lite mindre, de är lite mer röv liksom, de andra är lite mer täckande. Jag kan inte svara på om jag har bommat det. De fanns inte på hemsidan under hela dagen igår i alla fall i så fall, för jag dubbelkollade min order hela tiden. Men oavsett så har ni fått se alla färger på något sätt liksom, bikini hit och dit och så. Och jag hoppas att det är tillräckligt. Titta också på de tidigare års videorna om ni vill se mer typ så här vinklar och sånt. För mycket av de här plaggen finns ju liksom i tidigare kollektioner och så. Men jag älskar den här färgen, hon har gjort ett så jävla bra jobb. Det är som att hon har gjort den här färgen bara för mig. Alltså jag, den är gjort för mig, jag älskar den här, den är så smickrande. Örhängena är så himla fina. Kollektionen är jättefin. Det är typ det där med den röda klänningen som stör mig lite. Jag måste undersöka lite mer. Kan också vara så att den är felmärkt, en mindre storlek eller någonting. Men utöver det så gillar jag allt. De har gjort ett helt fantastiskt jobb. Det är de här då som jag är lite besviken på att jag inte får i fötterna i. Men jag ska göra ett ärligt till försök. Jag återkommer. Eftersom ni får den här videon idag så kommer inte jag hunnit testa den här, utan nu går jag direkt och redigerar den här och ger den här till er. Så jag kan inte säga exakt om alla såna här frågetecken. Men skriv alla era tankar. Grattis Ellos för att ni får jobba med Linda Marie. Och grattis Linda Marie till att du är en bad bitch. Det här är en skitfin kollektion. Jag ser jättemycket fram emot att bära många av de här plaggen många år framöver. Precis som jag har gjort med din tidigare kollektioner. Så hoppas jag att ni har gillat den här videon och den här lilla bonus-contenten. För det är klart att ni ska liksom få se allt det här. Och om ni är sugna på att handla någonting och ännu inte har gjort det, så har jag reklamlänkat alla plaggen här nedanför. Och det finns i alla fall i inspelande stund en hel del kvar i lager. Men känner jag Linda Marie rätt också, så är de slut vilken sekund som helst. Tack för att ni tittade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Okej? Glöm inte bort att prenumerera. Mm.